Ja, det är lite en match i matchen det mellan Hegerberg och Chicuelo. Det här är bra. Skott! I mål! 1-0! Kopparbergs Göteborg tar ledningen i matchens 50-50 minut. Ja, vi efterlyste just Sara Lindén. Svar på tal. Det här gör de så bra. Vänder bort sin motståndare med den där lilla fina touchen. Och sen... det är den där dribblingen som ger läget. Och sen är det ju ett bra avslut också från långt håll. Minuten kvar och här kan Hurtig ändra på det. Här kommer hon in i straffområdet. Vilken löpning av Hurtig! Spelar och mål! Och Umeå kommer tillbaka i matchens sista minut. Har ni sett? Ja, det blev ett jättegenidrag att lyfta upp Hurtig. Vilken löpning, vilken framspelning. Och Göteborg och Stefan Rehn tappar i slutet. Hurtig som spelar in och vackert på ett tillslag. I mål, Amanda Berglund minsann. Amanda Berglund blir ju hjälte här när hon gör 1-1. Och nu är det bara 20 sekunder kvar.